Jag har blivit ombedd av Annika att jämföra mina båda startup-resor. Jag har drivit Twingly, varit VD där och grundare, och drivit nu Narrative, som är min nya t-shirt som inte är grön utan röd. Och eh, jag har jättemycket att säga om det. Alldeles för mycket för att få, det ska få plats på tio minuter. Eh, så att jag tänkte så här. Att, eh, om, jag, om det blir så att jag pratar för snabbt eller för otydligt och bara nämner med en mening det som egentligen borde vara en bok kanske. Eh, så kan, kan ni som är intresserade av att så här, få eh, egentligen det som står på min lapp här. Om ni vill få det i mejlen så skri, skriv ett mejl till martin.getnarrative.com och bara skriv så här. Yes i det mejlet. Ingen så här artighet för då måste jag svara artigt tillbaka. Skriv så här, till narrative, mejla. Yes. Eh, ni kan skriva subject, hashtaggen, SSS13. Eh, Twingly eh, var ett väldigt, väldigt lärorikt och roligt projekt som jag drev under sju år, som nu drivs vidare under annan ägo. Jag har helt eh, lämnat Twingly. Och att prata om skillnaderna är ju lite grann som att det ombedd här, ställa sig på scen och jämföra sin förra fru med sin nuvarande, eh, när båda sitter i lokalen. Eh, men, eh, så, men det är också en bra reality check. Så att, eh, om det, jag får säkert höra sen om jag har fel om några av de sakerna jag säger. Eh, det viktigaste jag skulle vilja säga till de som är eh, entreprenörer eller vill starta företag är att skillnaderna gör skillnad. Man har mycket mer påverkan av de beslut man tar än man tror. Och det finns många fler alternativ än man ser framför sig. När vi startade Twingly så kändes det väldigt mycket som att sätta sig på ett rullband. ja liksom man ska starta ett aktiebolag och då måste man ha ett aktieägaravtal och då måste man jurister. Och sen säger de att man behöver registrera varumärken och då så behöver man också ha en redovisningsbyrå. Så det är massor med saker som bara rullar på. Sådär. Och Varje sånt litet beslut, hur man lägger upp det, påverkar väldigt mycket. Och Nu när jag startar mitt andra företag, eller egentligen mitt fjärde, men mitt andra startup, så vet jag mycket mer av vilka alternativ som finns. Och mycket mer hur det påverkar. Och Det finns så här små saker som som kan, göra stor, som kan underlätta väldigt mycket. Som till exempel om man ska starta ett aktiebolag, så är det mycket bättre att starta två aktiebolag med samma aktiekapital och putta det aktiekapitalet igenom båda. Hur många vet det? Är, liksom. det, är, det är inte så, så enkelt att veta sådana. Och, och det finns hundra sådana små detaljer. Eh, som vi nämnde nu under panelen. Man kan, eh, om man vill kan man bygga upp en löneskuld i bolaget, eh, men då måste man balansera det med att aktivera det arbetet. Men fördelen är att då kan man plocka ut den lönen som man inte fick Men när man startar upp, kan man plocka ut senare när det finns pengar till det. Och sådana små tricks är så svårt att veta om. Så att det är jättestor skillnad att starta bolaget andra gången. Men man kan få tillgång till det där, de där erfarenheterna genom att prata med människor som har varit med förut. Och det gjorde vi jättemycket i Twingly. Vi gör det jättemycket i Narrative också. Och det är egentligen det främsta rådet. Jag kan inte förmedla 10 minuter på scen vad som är vad ni behöver tänka på, utan gör det till en vana att alla beslut tar reda på alternativen genom att prata med människor som, ni, som har varit med för. En väldigt stor skillnad som vi också nämnde i panelen, att vi planerar i Narrativ för mycket starkare och snabbare tillväxt än vi gjorde i Twingly. När vi, varje gång vi har tagit in pengar, då har vi gjort flera gånger, 500 000 kronor från staten. Eh, eh, 3,5 miljoner från en, en eh, firma i London. Eh, och ytterligare 3,5 miljoner från Kickstarter. Och eh, nu senast 18 miljoner från ett bolag i, i San Francisco. Varje sån, oavsett vad nivån har, så har vi planerat för att de här pengarna ska bara räcka i sex månader. Vilket innebär att vi måste eh, skaffa nya pengar direkt. Och, men, men det gör också att att vi utnyttjar eh, tajmingen vi har maximalt. Den här uppmärksamheten och eh, farten, kan man kalla det, som vi har på marknaden utnyttjar vi maximalt genom att nu, när vi har som mest uppmärksamhet och bra fart, anställa massor med människor som kan utnyttja det. I Twingly så, så gjorde vi en helt annan eh, planering. Eh, och eh, safeade ganska mycket. Vi tog in 10 miljoner riskkapital, vilket var enormt bra eh, 2007. Och eh, då, då spred vi ut det eh, lite grann på grund av hur finansieringen var upplagd, så spred vi ut över tre år, vilket gav en mycket lägre tillväxt. Eh, vilket kan innebära, det vet man inte, kan innebära att vi missade ett marknadsfönster som fanns 2007, som hade lett till en brantare utveckling för företaget. Eh, Sen är det så här, jag är äldre nu. Jag är 38 och var, jag vet inte var jag, 30 då när jag startade Twingle och sånt där. Nu ser jag ju liksom att, eh, att jag vill inte, om, om, om det skulle visa sig att narrative som idé inte håller. Det vi, det vi gör är att bygga en liten kamera som, som fotograferar allt man gör, tar två bilder i minuten. Det är ju en väldigt vansinnig idé. Om det visar sig att ingen vill köpa den här hårdvaran, Eh, eller någonting inte håller i vårt koncept, då vill jag göra reda på det så snabbt som möjligt, eh, så att jag kan göra något annat istället. Eh, så att, så att därför så satsar vi allt på jättesnabb tillväxt och eh, maximerar vår potential i ett, ett ganska litet så tidsfönster. Då. Eh, och, eh, en annan väldigt stor skillnad eh, var att när vi startade den Twingly, så sa vi så här, vi ska vara born global, det vill säga vi satsar internationellt från dag ett. Eh, när, vi, när vi startar narrative så tänker vi likadant, vi ska vara born global, satsa internationellt från dag ett. Men den stora skillnaden i hur vi gör det är att nu, nu i narrative så tänker vi att USA är vår hemmamarknad. I Twingly så, så tänkte vi så här, vi ska vara internationella och jättebra eh, på att växa geografiskt. Men Sverige var fortfarande vår hemmamarknad och där är allting mycket enklare. Man är välkänd när, när man har gjort PR ett litet tag. Man har, kan, kan sätta sig på eh, tåget eller ta en taxi till kunden. Eh, och eh, det är mycket enklare i Sverige. Så att man blir ju trygg här, även om man tänker sig att man ska ha en internationell marknad. Så I och med att Sverige var vår hemmamarknad fortfarande, så så blev det ganska begränsat i början. Alla kunderna, Många kunder kom härifrån, eller rätt sagt, de välfungerande kunderna kom från Sverige. De vi, fick, vi fick kunder från Sydafrika och Finland och lite runt omkring, men vi klarade inte av att ta hand om dem på samma sätt. Vi klarade inte av att marknadsföra oss så mycket i deras länder att de fick bra, bra utväxling på vår produkt och så vidare. I narrative så är USA vår hemmamarknad. Vi hade en PR-byrå i Twingly, vi har en PR-byrå i Narrative. Skillnaden är att i eh, Narrative så är vår PR-byrå i USA och gör PR där. Och sen så ger det avspeglingar i resten av världen. Så vi fokuserar vår PR i USA så innebär det att vi har massor med kunder i Japan. Hade vi gjort samma fokus på PR i Sverige så hade, de Japan, så hade japanerna aldrig hittat oss. Ehm. När man växer snabbt så tar man på sig massor med personer. Det innebär massor med problem. Det innebär också stora fördelar. I Twingly så, så var, vi, var vi fyra personer i början. Anton som sitter där bak var den första anställda, den femte personen. Men i princip så var vi, hela företaget jobbade med samma sak. Först utvecklade vi produkt. Sen bytte alla till att söka finansiering. Sen byter alla till att jobba med försäljning. Eh, när vi har ett större team i Narrativ nu så kan man göra det parallellt. Då kan några jobba med finansiering, några jobba med att bygga produkt, några kan jobba med försäljning. Eh, och den parallelliteten är väldigt svår att få till när man är två eller tre personer. Eh, så att när man är 13, som vi var eh, ganska snart i Narrativ så är det mycket enklare att få till det. Men det är också jättesvårt att bygga organisationsstruktur och kultur i en så snabbväxande organisation. Det blir massor med, massor med problem, eh, och med, eh, framförallt för folk som, i organisationen som inte vet vad man ska göra. Eh, vad är rätt prioritering? Och jag är borta i London eller USA och, och pitchar den här visionen för, för riskkapitalister som de så, så gärna skulle vilja höra hemma på kontoret någon gång då och då också. Och det är väldigt svårt att få ihop och det var mycket enklare i Twingley där vi hade ett kontor och lite färre medarbetare under längre tid. Eh, vilket kan vara mycket bättre sätt att bygga en stark företagskultur och vision och inte ta på sig den här snabbväxande utmaningen från början. Eh, jag lärde mig väldigt mycket från Twingly om hur man gör marknadsföring. Jag är ingenjör i botten. Jag lärde mig väldigt mycket om hur man bygger så här storytelling arc. Man är, man är ett team som tar på sig en stor utmaning och så möter man något som är problem och så löser man dem och så blir det jättebra. Den, nu när jag vet att det är så man marknadsför sig och så man jobbar med PR genom att berätta den här historien och inte bara om hela företaget men man berättar en historia om teamet och varje teammedlem har gjort den här resan. Och produkten, från idé till verklighet, gör också den här resan. Så då har jag från början byggt bolaget på ett sätt som gör att jag har den här historien att berätta. Jag tänker på min planering av strategin utifrån att, vänta nu, vi behöver, här ska vi, vi ska komma någonstans ifrån, vi behöver ett bra team som man kan berätta en bra historia för. Vi ska ta på stora utmaningar och så ska vi lösa dem. Och, på, och så, Sen ska, ska vi ha, eh, här när det är dags att söka finansiering, så, så måste vi ha så här, kompletterat hela den här arken just för det tillfället. Här är finansieringen. Då måste vi ha avslutat en del av historien så vi landar i, wow vad duktiga vi är. Om det skulle bli så att man siktar fel och så behöver man finansiering precis när man är, när man är i de här största utmaningarna och fortfarande inte har landat i lösningen på dem, då skapar man massor med problem. Och så att jag, nu bygger vi strategin och tidslinjen för företaget så att vi har en kraftfull historia att berätta vid de tillfällen när vi, när vi ska antingen marknadsföra utåt eller pitcha VCR. Och det blir väldigt kraftfullt det blir väldigt effektiva rekryteringsverktyg. Man har en häftig historia att berätta för folk när de ska hoppa på företaget. Det finns en massa små saker också som, som är värda att nämna. Vi kör, nu kör vi med en designer teamet. Det är underbart att ha en designer i teamet. Vi, vi gör också massor med saker som är samma. Som I både Twinglys och Narratives fall så, så hade vi en mjukstartprocess. Man hoppar inte bara på företaget med en gång utan startar upp det under ett års tid eller nio månaders tid. I fallet med Twingly så var det från ett konsultföretag som vi långsamt gradvis svängde över till tjänsteutveckling. Med Narrative så, så hade jag tidigare anställning som råkade vara Twingly, då, där jag tog ledigt en dag i veckan i nio månaders tid för att bygga ett nytt bolag. Det jag skulle vilja framförallt säga är att det är oerhört viktigt att tro på det man gör. Eh, på något sätt är det det, det viktigaste. Eh, man, må, man kan ha en bra idé, en bra produkt. Men om man inte ens egen passion och tro finns där, då kommer man aldrig komma igenom alla de svårigheter man stöter på. Eh, och när man tänker på det, liksom, hur starkt det egentligen är med den här idén. Eh, jag kommer på en idé om eh, att man ska kunna, borde kunna ha en kamera som fotograferar allt man gör. och sen är det Ja, bara två års arbete, så plötsligt så finns den här. Och det som styrka i det. Man kan, man kan tänka sig vad som helst och sen så hänger det på tron på den idén. För, för att gå från att det bara är en idé på en servett till att den ska finnas i verkligheten och att det ska finnas en efterfrågan ute i världen. Om man jobbar med tillräckligt duktiga människor som, som tror tillräckligt mycket tillsammans med er. Jag kan återupprepa det jag sa i början, att om det är någon som vill fråga något om det här så kan ni göra det nu eller på min mejladress, martin.getnarrative.com. En jättehand till Martin.